a celebration. Hej och välkomna, vad roligt att se er. Ja, igår så var jag hiphoppare och idag så har jag jobbat in på en annan stil faktiskt. Jag är brett idag så jag köpte en fin fluga och lite tajtare skjorta. Ja, det känns riktigt bra faktiskt. Mina släktingar kommer från Stockholm så att du ser jag har det i generna så det känns riktigt bra. Så att det blir bra det här. Och när man är brett då ska man gilla dyr mat, vilket jag gör. Och till den här dyra maten ska man dricka champagne och det... Hallå? Men vad är det som händer? Strömmen! Hallå? Jag får ringa 112. Det här går ju inte. Hallå? Larmcentralen? Ja, det var Bertil. Strömmen har gått. Vad ska jag göra? Kan ni komma med en bil? Hallå? Nu är det dags för en ny skidguide att visa vilken utrustning man ska ha. Och utrustning, det är bara att kolla på min skjorta. Jag gillar dyra märken och det ska vara kvalitet. Så att han kommer visa vad ni ska ha för utrustning i backen. Så vi kör klippet. Tagning, action! Filip då. Vet han inte om att vi ska göra frukost? Hallå Filip? Filip, vakna! Filip, varför ligger du och sover nu eller? Va? Vi ska visa hur man ska göra frukost. Just Ja, kom nu. Tjena. Jo, varför står vi två här? Ja, nu är det så här att jag tappar alltid deras namn. Jens Bryggpark och Jesper Väder Är sjuka. De skulle stått här egentligen istället för oss, men Och visat hur man gör en bra frukost. Men nu kände vi att vi fick hoppa in på deras vi plats. gör det. Så vad vi ska göra idag? Ja, vi ska ju då visa hur ni ska göra er bästa frukost. Så idag ska vi göra en proteinshake. Och sen, det var lite klantigt när vi var... Nu glömde bananer, ja. Det var du som glömde bananen. Det var jag som glömde bananer. Ja, så. Ja, så vi ska göra vår egen banan tänkte vi med lite roliga ingredienser. Yes. Eller roligare, det är ganska seriösa ingredienser faktiskt. Men ska vi börja med proteinshaken då? Nu börjar vi. Fönstret. Fönstret, ja. Det var det, ja. Det var det. Det måste vara stängt. Ja, men då kan jag börja här så länge. Är det Filip? Ja. Sked. Just det. Vad är det då? Stor eller liten? Liten. Men jag sa ju stor. Stor, ja. Tack. Sådär. Yes. Så ni får tänka så det viktigaste att tänka på när ni gör den här smoothie, eller proteinshaken, det är att det inte ska vara för mycket sött och socker och sånt. Ja, du kör lite där. Det kan man ju också göra. Så ungefär, alltså man får ta lite så här. Man får ta lite så att det blir... Ja, men... Alltså höftar inte kan man få göra, eller? Ja. och det kan alltid vara med lite extra socker. Just det, tänk på att det inte ska vara för mycket socker, men lite ska det lite. Vi är ändå på läger. Och lite saft här. Det... För att det ska få ut sin, alltså lite flata ytan liksom. Mm. Men blandar du det eller? Nu kör jag. Ja. Yes. Där, lockar på. Så jag bara kör igång så håller du. Jag måste vara nere, annars går det inte. Ja, men du håller... Där tror jag den var ganska... Där var färdig, va? Jajamän. Nej, Filip. Vi glömde bilarna nu. Ahlgrens bilar.
Alltså varför tänkte du på bilarna för? Nej, men det... Jag sa ju att du skulle komma ihåg bilarna. Sånt händer. Alla kan glömma. Nej, verkligen inte. Kör du på det? Ska man behöva göra allt här? Bilarna måste bearbetas om det liksom. Det är viktigt att köra igång. Där. Ska vi ha glas? Eller ska vi dricka ur den här? Eller? Nej, glas. Nej, Glas. här smoothie nu på sig själv eller? Till mig. Och det var till dig. Tack så mycket, men alltså vad skulle vi dricka ur glasen? Sug. Voila! Så, perfekt. Då har vi våra proteinshakar här. Ställer vi dem åt sidan lite så går vi över till bananen då. Klockrent. Ja, då går vi vidare till bananen då. Bananen, det är viktigt att tänka på vad du har i liksom. Så vi börjar, när du kommer upp kan det kan vara ganska gött att få i sig det där vanliga frukostmålet. Så flingorna tack. Börjar vi med lite vanliga müsliflingor. Häller i vår kastrull här. Sådär, mycket. Sen så går vi vidare till många av lägets favorit. O'boyen, den är riktig. Ja. Så lite O'boy häller i här. Tänk på att detta ska bli en banan, en hemmagjord banan. Där har vi lite O'boy. Perfekt. Här. Ja, medan min dåliga assistent håller på att jobba här så får väl jag underhålla er lite så. Ja, om ni kommer upp så här på morgonen och känner det är lite ont i halsen faktiskt, då kan det vara bra med lite halstabletter i din banan. Så, tack så mycket. Hallå, du har inte öppnat den? Ja, Peter. Ja, vi får ta hela. Vad är det mer? Jo, om ni känner så här, om ni kommer upp och bara men jag känner mig nog lite febrig, då kan det vara bra med Alvedon. Yes. Tack så mycket. Men du har inte öppnat den. Så tack. Ja, min dåliga assistent kan inte ens öppna ett par Alvedon, så vi får väl ta både och. Jo, vad var det mer? Jo, jag känner om ni vill få en liten, om ni vill ut i backen så snabbt och vill bara skippa och borsta tänderna, då kan det vara bra, det luktar ganska gott. Så då slänger vi i på doftljus. Tack så mycket. Så det är bara att slänga i. Så, och så på med locket. Sätt igång den. Så får det stå här och puttra lite. Ja, då har den stått och puttrat klart lite. Jag tycker att det ser riktigt bra ut faktiskt. Just det, jag ska bara ursäkta om du tycker att alltså jag vill varna för känsliga tittare, alltså om kvallen och om det skakar lite så här för att min dåliga assistent står bakom kameran just nu, så ja, men kom ner. Nej, ner där. Ner. Ja. Så då kan vi se här att om vi tänder lampan som inte min assistent har gjort, så går det inte det. Nej, varför har du inte fixat det för? Den är Lampan. Den är sönder. Ja. Ja, då har vi en färsk banan här då. Som, ja, jag tycker det ser ganska bra ut, eller? Vad tycker du? Ja. Så vi tar av den från plattan här. Så ställer vi den här. Perfekt, kom. Är man tvungen att röja också, eller? Kan du inte röja själv, eller? Ja, då har vi de här, så då kommer vi tillbaka snart för att prova detta då. Ja, då är vi tillbaka här då. Då är det här. Och ska provsmaka våra
Ja, vår frukost som vi har blandat ihop lite med. Ska vi börja lite med proteinshaken här? Vi kör den. Börja med Ja. den. Vad håller du på med? Vadå? Du kan inte, det är ju mest i den. Just ja, det är Ja. mest. Den ska du göra. Så. Men skål då. Skål. Mm. Mm. Vad god. Jättegod. Jättegod ja. Mm. Yes. Mm. Ja. Ja, men jag känner inte du bara wow? Vilket rus. Ja. Men jajamän. Då går vi vidare på den här då. Mm. Då är vi klara med det. Nu ska vi se här. Så, mogen och bra. Eller varför skalar du? Hur ska vi skala? Lite för överkokt kanske. Jajamän. Eller så är det du som är dålig på att skala. Bra. Där. Så. Så. Jag var tvungen att bryta den också. Så. Yes. Tack. Eller, nej, det var den största biten. Oj, ja. Förlåt. Nej. Där. Jo, det är den. Mm. Skål. Den blev god. Mm. Mm. Men den här var jättegod. Mm. Den blev bra. Den blev skitbra. Mm. Jämfört med protein... Eller nej, va? Proteinshaken blev också bra. Men den här. Den här var... Mm. Mm. Jättegod. Mm. Mm. Men vad säger du? Jag känner mig att jag är redan ute i backen. Ja, men det. Nu kör vi. Ja, så nu tycker jag att ni går och lägger er så snart som möjligt. Och sen går ni upp och så hoppas jag att ni har fått lite tips från oss nu. Så ja, men ha det bra så hörs vi. Ja, det var bra tips han hade där. Utrustning ska vara dyrt. Market är väldigt viktigt. Det är bra det. Ja, och nu ska vi tända ett ljus här för mig och alla andra brattar här i Svealand. Samtidigt som vi kollar på skidfilmen från idag. Ska vi se om jag får tänt dessa ljuset här. Ja, kolla. Åh, så bra. Ja, och glöm inte det att om ni inte har råd till exempel med utrustning så pappa betalar alltid. Så att, ja. Vi ses imorgon.